Den här sommaren har vi ju sett hur klimatkatastroferna faktiskt också sköljer över vårt land. Och minns ni Nuon allihopa? Den här staten Sveriges sämsta investering sedan galskeppet Vasa. 30 skattemiljarder slösades bort. Ett stort svek mot alla skattebetalare, men ett ännu större svek mot våra barn. För det var en del av det här. Att Vattenfall, vårt största bolag, används för att bryta kol istället för att bygga förnybart. Tack för Gustav. Vi ska fortsätta debattera miljö nu. Så. Tack så länge. Men jag fattar, du har din kolbit där, så jag förstår att du kommer få använda den. För knappt 2 veckor sedan så var det faktiskt så att det är bättre att de ligger så här än att de bränns. Ja, jag är helt säker på att du kommer förklara ännu mer om den här kolbiten alldeles strax. För knappt 2 veckor